för nyföretagarna handlar det väldigt mycket om att ta hjälp av experter inom vissa områden där man inte känner sig riktigt bekväm eller stark, och sen försöka ägna väldigt mycket tid åt försäljning. Kommer man igång med försäljningen och göra affärer, det är det som gör att man sen kan fortsätta utveckla bolaget. Men jag tror att det gäller att hitta goda vanor utifrån sig själv som känner att man stärks. Lite som jag var inne på, jag har ju mina 3x45 minuter, och att röra sig lite varje dag, att läsa lite då, och att skriva. 3x45 minuter kan ju låta mycket, men kanske går man upp då en timme tidigare än man gör i vanliga fall, men ändå försöker komma i säng i någorlunda tid, så finns den här tiden att hitta. Sen kanske det inte behöver vara 3x45 för någon som har extremt mycket att göra. Det kanske kan vara 3x30 eller 2x30. Men hitta de här sakerna som stärker dig i vardagen.